En blick här också. Tack så mycket. Ja, det är uppställda. Men det var nog att ta i hand så här. Man kommer in och lite varmt. Då ska vi gå den här. Ja, vad fint. Tack. Och sen hämtar ni också. Ska man se hur Christian vill? Ja, vi börjar med en som har en hans. Ja. Välkomna hit. Kör man en mamma med barn kan mamma sitta bredvid. Om man har inskolning av nya så kan man sitta bredvid. Det är en väldigt svår mat för flera som år. Upp alla värden. Jag vet inte, men nu står ni alla väldigt tajt här helt plötsligt. Tänk på er egna säkert. Ja. Och från den så kan man ta ett och ge och skicka till exempel till sjukvården så man kan se på det redan innan. Men det här är väl ett bra exempel på hur man pratade igår på någon TV-program om att vi har blivit så här slöa i vårt förhållningssätt i corona och man ser det ganska tydligt. Men det innebär att det kräver ju väldigt mycket mer, i alla fall annat av er. Styra beroende på tänkt diagnos då, eller annat sjukhus. Så att, det är ju skillnaden mot förut när jag åker pratar om utvecklingen, att man bara körde in alla. Nu kan vi redan på plats göra avgörande skillnad med att sätta igång behandling på plats som gör skillnad för efter förloppet. Det kan ju liksom göra stor skillnad. Inte större att följa kan du hitta upp på den. Och då kopplar vi också gaserna här upp till taket och får tillgång till de gaser som finns. Och sen har vi då också kunder har vi för kuvöser. Och flygbås. Det syns ju genom glaset. Det syns ju för de andra fotograferna. Absolut. Det står för det här. Han har skött provtagningen. Bland annat i Stockholm, det mobila har haft ansvaret för. Ja, en av de spännande. Jag vet inte hur många provtagningar han har gjort. Någonstans mellan 60 och 25. Vi kände att det var väldigt angeläget att komma hit för att få lära oss mer om just den vår och de månader som vi har haft bakom oss här. Men det är extremt, det extrema läget och vilken en otroligt viktig roll som just ambulanssjukvården har. Men sen också för att uttrycka vår stora varma tack och stora beundran för de insatser och det jobb som man har utfört under väldigt ansträngande förhållanden. Och vilka intryck efter besöket? Man skulle vara medveten om hur otroligt tufft det har varit för alla, men också hur många olika delar som faktiskt har påverkats och på vilket sätt man gemensamt har löst uppgiften. Men att man har ju arbetat med dem med sina uppgifter som man alltid har, men då har fått addera den arbetsbörda som då har tillkommit i med pandemin och man har löst uppgiften, men att det inte varit på något sätt lätt och det har varit mycket som har varit ovisst som för många delar av samhället, men som blir väldigt påtagligt just för den här sektorn. Men också vilken otrolig kompetens man besitter och hur det har utvecklat. Att man redan i bilen börjar behandla och skapa förutsättningar för att patienten ska kunna överleva eller på olika sätt klara sig bättre. Det är också någon
och som inte jag riktigt hade förstått vilken otrolig utveckling det har varit på den fronten. Mm. Ja, det är imponerande att se och också väldigt lugnande när man får se vilken utrustning och just höra om allt som man faktiskt kan utföra långt innan man har nått just sjukhus. Mm. Tack. Tack så mycket. Tack.